Klink. Sjukt bra på att måla såna fiskar. Det är faktiskt inte så jättelikt. 1, 2, 3. Har du tvättat dina fötter, Hugo? Nej. Djupare. Hej. Hejsan svejsan. Så där är du. Det blir en lyxsnäcka. Ja. Vad ska den sista vara här nu då? Lite högre. Höger? Högre. Upp. Anna, visste du att bläckfiskar kan öppna burkar och smita från akvarium? Nej. Är ni spända? Vi är jättespända! Låt oss få säga det nu då! Öppna dörren, Hugo! Vi måste in! In! Oj! Oj! Nej, titta vad mysigt! Du vill sitta där nu! Och titta på bläckfisken! Åh, vad häftigt! Jag tycker vraket är väldigt häftigt. Ja, vraket är jättehäftigt. Så häftigt det har blivit. Och titta, här kan man se att det är sköldpaddor som simmar. Titta, här är ju en livboj. Jag ska föreställa mig min rumpa. Är det din rumpa? Nej, jag sitter som en livboj. Som man ser uppifrån. Ja, vad fint det var. Och läckra väggar, det är ju som att vara nere i djupet. Mm. Så snyggt målat. Vad säger du? Ja, jag är väldigt nöjd. Ja. Det är ingen tvekan. Så snyggt. Ska vi byta rum, Hugo? Nej. Snälla. Du inredde det förra, så att jag... så att nu får du skylla dig själv. Sköldpaddorna här uppe är ju väldigt fina och de kommer ju simma där uppe för all evighet om de inte går sönder förstås, och det hoppas vi inte.